Anders Gossi, det blev 1-6 mot Antuna. Mm. Och nu har ni 20 poäng upp ovanför strecket, så det är väl mer eller mindre klart att ni kommer att spela kval. Vad är dina tankar? Nej, idag så var det ju som jag tror att alla som är berörda eller jobbar med laget och allt så här, man står och skäms hur jävla dåligt och hur fruktansvärt dålig attityd vi har till saker och ting. Det här var ju sista halmstrået idag och ändå så lägger vi inte in mer känslor och attityder. Det är ju, ja. Du hörde kanske precis som de flesta andra vad fansen sjöng efter första perioden. Vi vill se AIK. De känner inte igen sitt AIK. Nej, men det är ju ingen som gör, tyvärr. Jag tyckte ändå, eller trodde att vi hade höjt lägsta nivån sista veckorna. Det kändes så att vi hade tränat bra och allt det, men det här var nog fan det sämsta år. Mm. Och då kommer ni ändå från två bra matcher, en vinst och matchen ni tappade dem mot Västerås, men ändå var med. Ja, men det kändes bra. Vi har tränat bra i veckan också. Så att, ja. Men frågan man ställer sig från sidan är, vad är det som händer? Går det att sätta fingret på det? Nej, det gör det. Ja, vi alltså, att vi gör sånt här bottennapp idag, det, jag vet inte varför vi inte har mer känslor och vill spela mer. Det var från första bytet till sista bytet så var det rent och sagt för jävligt. Ja, det... Men nu är ni den sitsen där ni är och det kommer ett kval som kommer bli både ekonomiskt och sportsligt livsviktigt för er. Mm. Vad kan ni göra? Ni har redan bytt tränare, ni har redan bytt kapten. Vad ska ni göra? Ja, bytt spelare några stycken och gjort lite justeringar och så, men det är inget som bit just nu. Nej, alltså... Det finns ju inget man kan göra mer än att träna bra och skapa bra vanor. Det är ju det handlar om. Mm. Men hur ska ni göra det under den här tiden som är kvar? Nej, det är ju... Man börjar alltid med att man tränar bra och har bra vanor där och försöker få ut det på matcher och vinna matcher och skapa självförtroende. Det är ju egentligen vad det handlar om. Mm. Jag avbryter dig där. Det här bryter, var du på väg att säga. Vad tänkte du säga? Att det här bryter ner, eller? Nej, men gör man en sån här match så det här bryter bara ner självförtroende och allt det här. Så att det här är ju inte bra vanor att, när man spelar uppträdelser. Men med din erfarenhet, både som spelare och tränare, evigt lång erfarenheten, vad känner du? Du måste ha funderat på det. Vad ska du göra den här tiden som är kvar? Nej, men alltså, det är ju en långsam process. När man är så här långt nere mentalt och det är jobbigt mentalt och man har ingen självförtroende så måste man ju liksom göra saker varje dag bra och skapa bra vanor genom att liksom göra rätt saker och ha rätt värderingar. Och så. Alltså det är bara det man kan göra. Det finns inget trollspel, det finns inget annat. Man kan liksom, man måste bygga upp ett självförtroende. Men vem tänker du ska leda det här då? Ja, det är bra fråga. Just idag så såg det ut som att det var ingen som ville leda och ingen ville vara med. Så att det är ju tyvärr frågetecken. Vad kan du och de andra tränarna göra i ett sånt läge då, när ingen liksom kliver fram och tar det där ansvaret? Ja, jag vet inte. Det är svårt att säga. Vi får ha ett snack med laget nu på en gång. Det är ju lite upp till dem också, vad fan de vill. Vad fick du för reaktion? Nej, det är ju ingen som sa något. Som vanligt när det är så här. Så att... Nej, men vi... Har en uppförsbacke just nu, så är det. Det är ju lite stökigt med vilka motståndare ni kommer få i kvalserien. Eftersom det är en evighetslång väg för dem att få fram vilka det är. Mm. Hur kommer du göra med scouting och så här då? Nej, men vi är självklart ute och tittar på så mycket Division 1-matcher som vi kan. Mm. Och tyvärr kommer det förmodligen för er en del då bli så att alla kommer ju vilja slå AIK. Till och med de som är avsågade i botten. Det här kommer ju vara matchen för dem. Liksom. Så är det väl. I varje match vi lirar så att det är inget nytt. Liksom. Nej, men jag tänker i det här läget så, ni måste ju, vad kan du säga och göra för att liksom få in en mental förändring? Så att de är beredda på det här, för det här kommer liksom, alltså åker man ut så här, då åker ni ju ut. Jo, men det är det jag säger, det skapar bra vanor varje dag. Det är ingenting som man bara knäpper med fingrarna så, nu gör vi det här. Utan det är bra vanor, bra träningar, bra matcher, skapa bra vanor. Allt det här och skapa ett självförtroende, det är det handlar om.
Hjälper om du tar någon särskild sittning med några utvalda för att få dem att liksom... Ja, vi har pratat och vi har tränat och vi har allt sånt här. Så att vi gör ju det vi försöker. Vi försöker ju göra det vi kan, absolut. Vi står inte här bara och tittar. Utan vi tränar och som vi tycker vi har tränat bra och det har känts bra. Men ändå gör vi en sån här match då. Så att, ja. Vad säger du till de i laget som ska vara ledare då? Liksom säger du åt dem att nu... Är det dags för att steppa upp eller bara hoppas på att de ska fatta själv eller vad gör man? Nej, det är klart att man pratar om så här får man inte uppträda och det är upp till spelarna och vad de måste göra och allt sånt här. Ekonomin blir såklart inte bättre av det här och hur är läget? Nej, det är ett tufft läge. Jättetufft läge. Det är bara att titta på. Det är inte så många som tittar på så att det är klart att det är tufft. Där har du åkt till Kina, kan du berätta lite om det? Ja, alltså vi åkte dit för att vi blev ditbjudna och vi höll en utbildning på is. Så kollade 4 matcher, träffade folk, skapade lite kontakter där borta. De bygger ju så det knakar, de ska bygga någonstans runt 80 ishallar i Peking. De har hårdvara men behöver ju hjälp med mjukvaran då. Så att... Det var kul tycker jag, vi var där en vecka, det var första gången jag var där. Samtidigt så var det tur att vi kom iväg förra veckan, annars hade vi varit kvar skulle jag tro. Men vi får se, det är ju en sån här långskott där man ska skapa lite nya kontakter. Men förhoppningen misstänker jag är att ni med en kunskap då kanske kan få in någon intressent i här då? Ja, nej, men det är klart att det är ju på något att sätt. Få ut någonting ekonomiskt i ett utbyte eller utbilda och sådana här saker och hjälpa till på den sidan.